velkommen til På grensen. Jeg heter Ragnhild Pettersen, og sammen med min ektemann, Arvid Pettersen på Tangenter, og hans eminente husorkester, skal vi lose dere gjennom hele kvelden med spennende gjester, litt tull og tøys, og et tema som jeg tenker er veldig, veldig, veldig fint å starte med, nemlig glede. Og ikke nok med det, men det er en stor glede å kunne få lov til å jobbe sammen med svenskene igjen. Over grensa sitter Mikael Järlestrand og Martina Daui. Og er ni klara? Eller er ni redo? Yes! Jajamensan! Så redo! Eller vad säger du? Ja, jag känner mig så laddad. Tänk att vi äntligen är igång, Martina. Ja, som vi har längtat och väntat. Vi har ju planerat det här i månader och nu är det äntligen dags. Och Norge. Tänk att vi får göra detta tillsammans med er i Norge. Och Martina, vad har du för relation? Har du varit mycket i Norge? Ja, men jag har ju varit i Norge faktiskt tillsammans med Kanal 10 för några år sedan när vi körde lite livesändningar. Wow. Mm. Ja. Ja, själv så har jag rest i Norge i 30 år faktiskt. Inte så att, nej, så att det är fantastiskt. Så att det känns spännande att få möta den norska publiken också. Men du, vi har ju spännande gäster här ikväll. Det har vi, absolut. Och en som kommer att vara med oss hela vägen i alla program, det är vår kapellmästare Ola Hedén. Vi är så jätteglada att få ha honom med. Och varannan gång så kommer han ha band med sig och varannan gång så är han ett enmansband. Men han är så bra så vi behöver inte ha ett helt band varje nej, gång. Nej, faktum är det är sant. Och sen har vi Bo Wallenberg, generalsekreterare för Barnmissionen, som är med oss. Mm. Och så har vi Stig och Annika Jirenius. Och så har vi ingen mindre än en trumpetare med oss som heter Leif Persson. Så att det är finemang. Ja, vi är mer än redo och vi hoppas att alla ni som tittar på oss är med oss genom hela programmet och att ni också är redo. Da er det på tide å bli litt bedre kjent med musikerne her i Norge. Her har jeg min ektemann. Hva heter du? Arvid Pettersen. Hva jobber du med? Jeg lager sanger, og jeg spiller piano og synger, og jeg leker på fulltid, playing full time. Det er veldig kult. Hva er din favorittrett? Vi sier sushi i dag. Og din favorittsvenske? Ja, jeg har forberedt meg på det spørsmålet. Min favorittsvenske... Det är rätt och slett Börje Claesson. Woo! Börje. Och du, vad heter du? Jag heter Levi Berggrun. Ja då, hej hej. Och var är du född? Åh, jag tror att jag är född på Hamar. Jo, jag är född på Hamar, Hamar. Ja, ja, det är sant. Vad är din favoriträtt? Favoriträtt? Hoppsi lapskaus. Favorit, oh, ja, ja, Diavola pizza, stark pizza. Oh, ja. Ikke sant, den beste pizzan. Ja. Och din favoritsvenske? Favoritsvenske? Nå har jeg vært veldig fan av Jerusalem, så i dag, når du spør sånn, Ulf Kristiansson. Yes. Jeg digger den fyren. Og vår gitarrist. Hvor, ja. Hva heter du? Jeg heter Johan. Vad är din favoritsvenske? Min favoritsvenske alltså med risk för att bli arvlös så kan jag nästan inte välja ut någon i familjen då. Men då skulle jag sagt mamma. Ja, så bra. För du är ju född i Sverige. Ja. Ja, var i Sverige? Det är korrekt. Jag är född i Göteborg. Ja, och din favoritmat? Favoritmat. Måste jag säga köttbullar då när jag är svensk? Ja, självklart. Okej. Och vår kära trummis. Vad heter du? Jeg heter Tom Arne Fossheim. Hvor er du født? Du, jeg er født på Gjøvik. Hva liker du å spise? Å ete? Ja. Indisk. Yes. Oh. Spicy indisk mat. Og nå er jeg veldig spent, for jeg vet at du har en favorittsvenske, som jeg ikke vet altså, om. Altså, min favorittsvenske, det må bli damme over til komifilm. Oi. Lasse Åberg. Oh. Wow. Stig Helmer Olsson. Ja. Så yes. Bra. Så klart. Nå har dere blitt litt bedre kjent med gjengen min, og jeg har veldig lyst til å spørre dem om de kan spille sin første låt. Arvid, er du klar? Ok, den er veldig, veldig ny. Yes. Den skrev jeg like før jeg ga ut den siste plata mi, og den heter Like Før. Vi skal ryddes av stokker og stubber og stein.
bitte litt går det til når vi bygger vei. Terrenget ikke så greit, det ulent og bratt. Men veien nå bygges nå, du jobber dag og natt. Gjennombrudet kommer snart. Det tungt og hardt å komme gjennom et fjell. Du sprenger og hamrer og graver, lager tunnel. Du har jobbet og slitt og igjennom snart. Men det ser ikke du, for alt like svart. Nå det like før, så bare hold ut med det du gjør. Nye tider kommer, du vil se det klart. Ja, bare vent og se. Gjennombruddet kommer snart. Kveldens gjest heter Ingebjørg Andrea Odnanes. Hun kjent i Norge for sin deltakelse i The Voice, nå som var denne våren her. Og hun har også gjort veldig mye annet enn bare The Voice, og jeg har veldig lyst til å høre hvordan hun og hennes liv har vært fram til nå. Det vel kanskje ikke noen jeg kjenner bedre, som jeg kan tenke meg kanskje har det mest gledelige på utsida. Og jeg vet at det fordi det sprudler fra innsida. Og Ingebjørg, velkommen! Tusen takk! Hvor kommer du fra? Jeg fra Karmøy, men jeg bor på Bømlo. Ja, og der har du mann. Ja. Og? To firebeinte. Ja? Ja. Hunder? Hunder. Ja. Og vi så glad for at du ville komme hit i dag. Tusen takk. Ditt liv. Ja. Kan ikke du starte litt med hvordan det var å vokse opp, og litt med familien din og sånn? Ja. Nei, min familie jo veldig sprudlende, da. Så jeg har det litt derfra. Men du begynte veldig tidlig med at mamma ba for oss hver kveld. Ja. Og det tror jeg en veldig stor trygghet, altså når du barn. Ja. Og så skjedde det masse opp i øynene når du vokste til å bli tenåring, og du ble voksen, gifte deg og sånne ting. Så skjer det masse. Mm. Livet kommer på. Det gjør det. Og det kan du virkelig si at du har erfart. Ja, det litt for masse, så det går ikke an å gå inn på alt. Men, ja. Men essensen av ditt liv til nå? Ja. Har det vært bare sprudlende og rosenrødt og glede hele tiden? Nei, det har det ikke. Det har det ikke. Det har det ikke hele tatt. Nei. For du har vært ordentlig nede på dypet. Ja. Jeg husker spesielt et bilde når jeg var innlagt. For det gikk så langt at jeg rett og slett måtte bli kjørt av min sjef inn på psykiatrisk. Ja. Og måtte få hjelp. Og da husker jeg bare at jeg lå i seng, og jeg hadde ingenting igjen, og jeg var helt ødelagt. Da så jeg et bilde, liksom, at i hendene mine da, så var hjertet mitt helt knust. Mm. Jeg var finskåret glass, og så bare sa jeg,
kära Gud, Jesus, här är det, men det är ingenting igen. Så jag kände det var så flau. Ja. Men det var vändepunkten. Ja. Och det startade rätt och slett på ny. Fick nytt liv, rätt och slett. Otroligt. Ett nytt hjärta. Tänk på det. Ja, det var helt rått. Och från den dagen där så har du känt att det är ju självklart säkert inte gjort på 1 2 3 att komma sig på beina igen. Men du har liksom rejst dig upp igen. Ja. Och det är jag är så imponerad över hur du tacklade det och hur du har tacklat det. Och så vet jag att din stötte i familjen din och i mor och i far och i syster och ja. Det har varit väldigt viktigt men den viktigaste för dig förutom mannen din då. Ja. Nej, det är Jesus. Det är nog min. Det sa jag faktiskt på en lokal TV. Åh, han var du är bara så du vet att säga Jesus nummer 1. Sorry Lars Magne. Men han bara men jag vet att han nu har nummer 1 som Jesus. Åh, så gott. Och något som jag syns var väldigt spännande på The Voice, det var ju att du valde ju My Hallelujah. Ja. Som auditionsang, den första sangen, hvor alle disse dommerne snudde sig. Ja, jeg trodde ikke noen skulle snu seg. Og det var jo helt spesiell stemning i det studio. Fikk du noen tilbakemelding på det etterpå? Ja, altså, jeg hadde jo familien min der, og svigerinnen min. Ja. Og de sa det at det var et eller annet som skjedde i rommet da, altså. Om det hade man ju bett väldigt mycket om. Ja. Så det är kul. Det då det värt att synga när det ting sker. Jag tror det har skett väldigt mycket många hjärtar i Norge som så det och kände på det som rörte sig när du sjöng. För när du synger så är det inte bara vackert och inte bara något sån som man ska liksom göra för det är ja, som man ska göra när man ska synge pent. Ja. Men du har hela hjärtat ditt med det. Och du synger om Jesus. Jag är så spänd på denna kvällen. Jag gläder mig för du ska också synge för oss ikväll. Ja. Och med bandet vårt. Någon har du mött för, någon har du mött för första gången idag. Ja. Och jag har hört en smakbit och jag vet att detta kommer att bli bra. Hur långt kom du i The Voice? Jag kom till sista runden i knockout. Rett før live. Så jeg trodde jo ikke at de skulle komme fra audition en gang. Helt utrolig bra. Og det går an å gå på YouTube og se det. Skriv Ingebjørg Odnanes, så kommer det opp fine ting om deg. Som det ligger der, masse fine konserter. Og The Voice. Yes. Nå skal vi faktisk tilbake til Sverige. Jeg lurer på om de kanskje sitter klar med litt musikk. Gör det det? Jajamensan, här är jag i Sverige. Det var intressant att höra Oddbjörg och dig Ragnhild samtala om livet, om tron och musiken. Men du, jag måste säga det, vi sitter ju i en härlig studio här Martina och här är ju en massa härliga skivor som jag känner igen sedan jag var liten. Känner du igen några skivkonvolut här? Ja, men jag har inte kikat jättenoga på dem här, men en känner jag igen i alla fall och det är Kurt och Roland. Wow. Ja. Ja, det är en klassiker. Verkligen. Ja. Du, nu ska vi lyssna på en klassiker och det är sången Nu ser jag himlen, vilken härlig syn med en av våra gästsolister här, Bosse Wallenberg. Nu ser jag himlen, vilken härlig syn. Himlen snart så brister skyn. Och det ger mig lust att komma dit. För himlen, den är härlig. Himlen, den är evig. Snart en dag så är jag där. I barna år jag ofta hört om himlen. Ja, jag undrade om det var verklighet. För man sagt mig att den platsen den är härlig. Att den finns och den är till för dig och mig. Nu ser jag himlen, vilken härlig syn. Himlen,
jag snart så brister skyn. Och det ger mig lust att komma dit, för himlen den är härlig, himlen den är evig. Snart en dag så är jag där. Jag undrade och tänkte, kan jag nå dit? Tillsammans med de vänner som jag har. Och jag fick i anden skåda in i himlen. Och jag jublar nu för ett evigt hem jag har. Nu ser jag himlen, och vilken härlig syn. Himlen, snart så brister skyn. Och det ger mig lust att komma dit, för himlen den är härlig, himlen den är evig. Snart en dag så är jag där. Ska pärleportarna stå öppna, svärdet och korset då läggs ner, och jubelsången skall från alla torna. Och Jesus, ja Jesus, då vi ser. Ser jag himlen, vilken härlig syn. Himlen, snart så brister skyn. Och det ger mig lust att komma dit, för himlen, den är härlig, himlen, den är evig. Snart en dag så är jag där. Da er det jeg som har fått æren å ha seerkonkurransen. Og dere som sitter hjemme kan nå få gleden av å vinne boka mi. Jeg ble forfatter i fjor, skrev en bok som er tilegnet eller beregnet på alle som synes det er spennende med tro og musikk. Dere får også en fritt valgt CD-plate som dere kan finne på arvepettersen.net. Der kan du bare velge hvis du blir en heldige vinneren. Og nederst på skjermen så er det en mailadresse som dere kan sende svaret til. Da er det egentlig ikke så veldig seriøs konkurranse, men det handler om ordtak. På svensk så er det vel ordspråk. Nå er jeg så heldig at jeg har Johan her som kan hjelpe meg med svenske språket. Så hvis jeg sier noe rart nå, Johan, som ikke svensker skjønner, så må du bare være med og tolke litt. Men det er jo en dikter. Hva heter han igjen, Levi? Einar Skjæråsen. Nei, selveste Einar Skjæråsen. Jeg er så dårlig på å huske navn. Men han har skrevet mange dikt, og et av dem er det jeg skal sitere nå, men jeg kommer til å sitere tre som er feil, og et som er riktig. Er du klare? Du skal ikke trø i åkeren. Det er A. Forslag B. Du skal ikke trø i klaveret. Forslag C. Du skal ikke trø i graset. Og 4. Du skal ikke trø i sykkelpedalene. Det var første. Og så er det nummer 2. Spørsmål 2. Ordtak nummer 2.
Bedre med en fugl i hånden enn ti på taket. B. Bedre med en fugl i hånden enn ti på badet. Det er ikke lov å le en usikker her nå, for da kan vi avsløre hva som er sant. C. Bedre med en fugl i hånden enn 30 kjær kvinne i felles hus. Det er altså A, B eller C. Er dere klar for den siste, folkens? Det var nesten jeg også, helt til jeg mistet bildet her. Sånn. Du skal ikke selge skinnet før smøret er solgt. B. Du skal ikke selge skinnet før solen går ned over din vrede. Eller C. Du skal ikke selge skinnet før bjørnen er skutt. Det var det gøy, Levi. Men i alle fall så har jo dere nordmenn et fortrinn her, for dere har jo kanskje lest Einar Skjæråsens dikt og så videre og så videre. Men i alle fall, send svar, og du kan være en heldig vinner av en bok og en CD-plate. Og mens disse gutta har lattekrampe, eller lattis, eller hva man sier i Sverige, så setter vi over til dere der nede i Hjelmult. Det är en sån förmån den här kvällen att vi i vårt program På gränsen här på svensk sidan får ha en härlig trio här. Och det är Leif Persson på trumpet och så är det Stig och Annika Jerenius här på sång. Och vi ska ju samtala lite längre fram med er, men jag vill bara veta, vad är det ni tänker sjunga för oss? Ja, det är en sång som vi sjöng i vår ungdom faktiskt. Oj, oj, oj. Det är inte så länge sedan. Nej, inte alls. Oh, jag sjunga vill. Varsågoda. Tack. Oh, jag sjunga vill om frälsaren så kär, han som lovat har att alltid vara när, han som älskar mig med kärlek innerlig, fyller själen med sin ljuva fri. Han är min, ja, han är min, han är min, och han är min, han ej sviker mig, för evigt är han min och jag är hans. Och när bröllopet i himmelen skall stå, skall jag kronan utav honom. Tänk, jag äger hela himlens härlighet, mera än mitt hjärta här förstår och vet. Jag är kungabarn med arv i himmelen. Nu jag prisar Jesus frälsaren. Ja, han är min, han är min, och han är min, han ej sviker mig, för evigt är han min och jag är hans. Och när bröllopet i himmelen skall stå, skall jag kronan utav honom. Tiden är så kort, snart hörs basunens ljud. Må vi trogna stå och leva helt för Gud. Jesus kommer för att hämta bruden hem. Då vi sjunger denna sång igen.
bröllopet i himmelen ska stå, skall jag kronan utav honom få. Nå har jeg fått Irene Vestvik, mamman til Ingebjørg, rundt bordet. Velkommen. Takk for det. Så koselig at du ville fly over fjellet hit sammen med jenta di. Ja, det var bare en glede. Og vi synes det var veldig, veldig spennende å høre litt om Ingebjørg i stad, men vi kom ikke helt inn på alt det som har vært kanskje litt ekstra vondt. Og jeg tenkte at du som mamma, som har sittet og sett hvordan jenta di har hatt det, helt nedi, langt nedi dypet. Hvordan har det vært for deg å gå ved siden av henne og se den utviklingen hun har hatt? Den utviklingen som hun har hatt, det har jo vært fantastisk da. Men å se jenta si li og ha det vondt, det var forferdelig. Og jeg er så glad for at jeg har Jesus, som er så trofast, som er så usvikelig, som er til stede midt oppi det mørkeste. Så jeg har hatt store opplevelser med Jesus oppi dette, mens jeg ventet på at jenta mi skulle komme hjem. Og det har vært utrolig sterkt å se hvordan Jesus bare har hørt mine bønner når jeg har ropt på han. Og gitt meg syner. Han ga meg et syn en gang, da var jeg temmelig oppløst. Og jeg sa, Jesus, nå må du vise det for meg. Så fikk jeg bare se Ingebjørg da, sitte inne i et rom, der tårene bare renner. Og så sier hun, mamma, nå renser Jesus meg. Og det borte seg så inn i mitt hjerte, at jeg bare visste at det kom til å skje en dag. Og en annen gang så satt jeg og grein og sa, Jesus, får jeg snart se jenta mi? For hun var ikke så mye hjemme i de tiende, for det var tøft for hun å komme hjem. Og da viste han meg at hun var på den veien, og jeg var på den veien, og det var bare et lite stykke igjen. Så skulle jeg få se henne igjen. Og det skjedde. Så Gud, han taler, og det skjer, som det står. Så jeg kan ikke takke Jesus nok for det han har gjort for oss. Og jeg sa alltid, Jesus sa at det ikke mas på, bare la være. Og så bare ba jeg og trodde Gud for at han kom til å røre ved den jenta mi. Som jeg alltid vært så glad i. Og så en dag, så har jeg jo sagt at du vet du er nummer en til å få hjelp, for jeg hjelper jo mennesker til å få det godt med Jesus, som har hatt det vondt. Så sa jeg til henne en dag at du vet at du kan komme når som helst til meg, så skal jeg gjerne be for deg og snakke med deg. Ja, men jeg er ikke klar, sa hun. Nei, hun var ikke klar. Men så gikk det en god stund da, og plutselig så kommer hun, og så sier hun, altså, mamma, kan du be for meg? Oi. Så, ja, det var veldig sterkt. Og da fikk jeg be for henne. Og det var en fantastisk utfrielse hun fikk. Og hun var veldig langt nede og trengte utfrielse. Ja. Og Jesus kom med den. Og du kan jo fortelle hva du opplevde. Ja. Ja, det var rått. Og det var sterkt. Nei, jeg følte en slags fred. Jeg lå på sofaen og bare mens hun ba. Og så kjente jeg en fred som bare overgår alt. Og en trøst, og en omsorg, og en kjærlighet. Og der ser jeg Jesus på en måte komme imot meg da. Jeg var våken og alt sånn, det er ikke noe hokus pokus. Jeg var bare litt liksom så i et syn, og så bare så at han bødde seg over meg.
Og så bare tok han noe fra brystet mitt, for der, jeg sleit masse med at jeg kunne ikke gå opp tropper, eller sitte lenge i bil, eller, for da begynte jeg å brekke meg, og så ville jeg bare, ja, klart. Jeg ble så sleten av alt. Og så bare ser jeg han, tar det opp et nøste, skittent, ekkelt nøste, så ser jeg på han, og så sier han, jeg tar det jeg. Men nei, han sa ikke om ord, men jeg bare forstod at han sa at det tar jeg. Og så jeg bare, ja, vær så god. Jeg var liksom satt ut. Og så snur han seg og går, og så ser jeg han tar fart, og så slenger han langt vekk. Ja. Og akkurat det der så bare åpner hele brystet seg. Og etter det så har jeg aldri hatt sånn brekninger eller sånn i det hele tatt. Det skjedde jo ikke sånt liksom rett etterpå, men det ble gradvis bare bedre og bedre. Kom jeg i jobb 100% stillingen etterpå. Tenk på det, og du kjente egentlig ganske kanskje dette med at det var en angst kanskje? Ja, jeg hadde angest. Masse følelser. Du kjente at det var ting som bare ble befridd ja. da du ble bedt for og du så det synet. Wow, dette er så sterkt altså. Ja. Og du, jeg vet jo det, Irene, at du har et hjerte for mødrene til de som har barn som sliter. Mm. Ja, jeg har bare lyst til å si at det er håp. Mm. Ikke gi opp. Men tro Gud og rop til han altså. Ja. Når det er på det mørkeste, så ikke gå vekk fra Jesus. Mm. Men søk inn til han. Mm. Og åpne opp hjertet ditt for han, og sinnet ditt, og si at nå trenger du hans hjelp. For det har jeg gjort så mange ganger. Mm. Og han har bare kommet, vet du, trofast og usvikelig som han er. Mm. Altså, snakk om glede. Ja, ja. Helt. Så han gir den ekte gleden, altså. Mm. Midt oppi det mørkeste. Og det er jo det vi kan lese om i Bibelen nå. Mm. De møtte Jesus midt oppi det mørkeste av det mørkeste. Ja. Og så kom han med sitt lys og med sin sannhet. Mm. Og så befridde han dem. Mm. Ja. Mm. Så jeg har bare lyst til å oppmuntre dere til å ikke gi opp barna deres. Ja. Vi ber om vi skal få se enda mer. Ja. Ja. Å, så bra! Jeg gleder meg til bønnesvarene videre. Åh, det blir fantastisk. Ja. Og bønnebarna. For bønn er svar. Mm. Gud hører dine bønner. Ja. Men vær oppriktig. Vær ærlig med han. Ja. Vær åpen for Gud. Ja. Ikke bare ta han når du er på bånd, liksom heller. Men ta han med deg i hverdagen hver dag. Mm. Det er jo det som er fantastisk, og Ingeborg har sagt det så mange ganger, «Sei de må spise mitt ord! Sei de må be til meg!» sier hun. Hvis det er noen som kommer på besøk og sånn, ja, sei det! For det er det som funker, og det er jo det som har funket for deg. Ja. At du har lest Guds ord og tatt det til deg og trodde. Mm. Det er power, altså. Det er glede. Så bra. Ja. Og dere to da, som er de mest smilende og sprudlende damene jeg kjenner på min venneliste. Vi har vært sammen med Ingeborg i sommer og sunget på litt forskjellige steder. Mm. Og det har vært så mye latter og glede rundt deg, og det løfter oss andre opp, til og med når vi er litt slitne og har hatt lange dager, så er du liksom bare alltid der. Og så er det Jesus som er liksom din, det bare sprudler både deg, men også gleden over at han har reist deg opp, og at han er din beste venn. Jeg vet at dere har en familiesang. Ja. Den har jeg veldig lyst til å høre snart. Kan dere fortelle litt om den? Hva den heter? Jeg vil gi deg, jo Herre, min lovsang. Mm. Lovsangen til Gud, både i gode og onde dager, det er sånn en styrke. Mm. For gleden i Herren, gleden over at han lever, at han er til, at han bor inni oss. Altså, uansett omstendigheter, uansett hvordan ting er, så har vi en levende Gud som bor inni oss. Mm. For Guds rike er inni oss når vi har tatt imot han. Ja. Så jeg har så lyst til å si til deg, hvis ikke du har tatt imot han, slipper han inn. Mm. Så bor Guds rike inni deg. Mm. Og så kan du få lov til å bevege deg og puste og leve sammen med en levende Gud. Mm. Ikke en død religion. Ikke en død Gud, men en levende Gud. Og han bare elsker jeg. Ja. Han må alle få tak i.
Han må alle få oppleve. Men jeg tar det helt da. Ja. Ja, det altså. Og det en lovsang fra hjertet ditt. Ja, og Ingrid har jo en søster til som synger masse. Ja. Så, og de to synger mye sammen nå, fremover. Og, så spennende. Og den sangen der synger de jo på den CD-en. Det så fint. Og ja. Ingeborg, nå gleder jeg meg til å høre «Jeg vil gi deg, Herre, min lovsang». Mm. Ja. Vær så god. Nu har vi fått besök här i intervjuhörnan här av Stig och Annika Jirenius. Och så härligt att ha er här den här kvällen. Om jag börjar med dig Stig, du är ju en sån här positiv, glad evangelist.
du heter ju Stig och ofta kallar man ju dem för Stickan. Och det var någon som viskade i mitt öra att de kallar dig för Solstickan. Stämmer det? Har du hört det? Det sprider sig över landet som en löpeld, på tal om Solstickan. Ja. Men du, tittar man på nyheterna ikväll så är det ju så mycket elände och så mycket, inte minst i Sverige nu, skjutningar och allt möjligt. Kan man känna glädje i den här tiden? Det är klart att vi ser mycket som sker, men hälsan ofta tiger still och vi får ju höra de negativa nyheterna. Mm. Men sen tror jag också att mitt i allt detta som vi upplever, om man kan bidra till att göra vårt samhälle något varmare, så känns det ändå meningsfullt på något sätt. Men hur lyckas du liksom hålla den här positiva atmosfären? Du har predikat och ofta kanske du möter nöd och svårigheter i själavård och annat, och ändå på något sätt hålla lågan och livsgnistan uppe och sprida det goda budskapet. Är det någonting du behöver jobba med eller kommer det naturligt? Alltså, grejen var att jag själv upplevde en hel del av mörker i tonåren. Så jag vet ju också vad depression och sånt vill säga. Men den gudsupplevelse jag upplevde då, det är ju så olika hur Gud möter en människa. Men för mig var det som en handtryckning av frid. Och nästan som Gud skruvade upp termostatet lite extra. Och får man då dela med sig av det och människor tar emot, det är faktiskt den största lycka jag kan uppleva. Ja, vad underbart. Ja. Du har ju jobbat som en resande evangelist och runt mycket i hela Skandinavien. Men sen har du även varit pastor i många olika församlingar i Sverige. Ja. Och jag undrar, vad har gett dig mest glädje? Att få vara den här förkunnande evangelisten eller att få vara den här pastorala ledaren för människor? Vet du, jag var 10 år de sista åren innan jag gick i pension i Helsingborg. Mm. Och jag sa nej flera gånger, men de ville ha ner mig och jag sa då så här: är det en pastor ni vill ha så är det inte jag. Men skulle det vara en evangelist ni är ute efter? Och med evangelist, det är alltså en människa som bara har sin glädje i att se andra komma till tro. Mm. Då kanske jag kan be 2 gånger över saken. Och då sa de, det är det vi önskar. Och vi lovar dig att om du kommer så ska vi täcka upp. Jag sa en massa annat jag inte är bra på. Ska vi täcka upp det? Och det gjorde de. Så jag hade faktiskt 10 mycket lyckliga år som föreståndare och evangelist. Mm. Vad har varit mest utmanande för dig i ditt arbete? Det jag har brunnit kanske mest för, det är människor som har haft det tufft i livet. Och det har varit en utmaning med människor som har haft drogmissbruk, en väldigt mörk bakgrund. Och att få möta de människorna och faktum var att då i Helsingborg det var en hel del som kom och förändrade hela mötesbilden när de kom. Mm. Och det är bland det godaste jag upplevt och kanske också bland det mesta av helvete jag upplevt. Mm. Och människor som med dess trasighet, men se ändå hur de får ett nytt liv. Oh, wow. Annika, du som har levt med Stig, och om vi bara börjar där, är han alltid så glad som han verkar? För det mesta är han glad. Ja. Du verkar också väldigt glad hela tiden. Ja, men jag har en bra man. Ja. Jag har en bra kvinna. Och Martina, du vet vad vi fick höra precis innan vi började intervjun. Va? Det finns många år av äktenskap bakom. Ja. Oj. Berätta. Ja. Ja. Vi firar 50 år tillsammans som makar till sommaren som kommer. Helt fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Vi tackar Gud varje dag. Vi säger, tänk att vi fick en dag till tillsammans. Mm. Vi har ju barn och barnbarn också. En del, ibland brukar vi säga små barn, små bekymmer och stora barn, stora bekymmer. Hur känner ni? Går ni och är ni oroliga alltid, eller? Jo, men grejen var att vi fick tätt med pojkarna. Och mycket livliga pojkar. Nej. Och så kom någon trevlig människa och sa, små barn, små bekymmer, stora barn. Och jag tänkte, hur ska det bli när de kommer i tonåren? Hörrni, får jag bara ställa? Ja, förlåt. Nu får jag nog säga att när de väl kom i tonåren så lugnar de ner sig. Och det ordnade sig, det var inga problem alls. Ja, det är inga tonårsproblem. Det är bara att gratulera. Åh, vad underbart. Jag hoppas att jag hamnar på samma sida där med mina barn. Jag vill bara ställa en absolut sista fråga och ni får hålla er ganska kort.
Jag undrar, om ni fick ge bara ett recept på hur man behåller glädjen i livet, vad är det då? Ett. Jag skulle vilja säga med ett enda ord, förlåtelse. Mm. Att få ta emot Guds förlåtelse, det är så starkt. Få ett nytt vitt ark. Och sen också att få kraft och styrka att kunna förlåta andra. Mm. Då går man med ganska lätt packning genom livet. Mm. Mm. Visa ord. Mm. Och hörni, tusen tack för att ni har varit med oss här under kvällen. Och nu undrar vi ju, kan vi inte få en till sång ifrån Ingeborg? Eller vad säger du, Mikael? Vi lämnar över till Norge och lyssnar med stor glädje.
Då har vi Bo Wallenberg här bredvid oss, generalsekreterare för Barnmissionen. Jättekul att ha dig med oss här ikväll. Alltid kul att vara här. Ja. Och ni som biståndsmission är med och hjälper flera hundratusentals människor varje år med allt ifrån mat och utbildning, katastrofhjälp och så vidare. Men jag undrar, vårt tema här ikväll är glädje. Mm. Är det inte svårt att behålla glädjen när du är på plats och ser allt detta lidande? Det är det, men det är också ett val du väljer att göra. Ska jag fokusera på dem som jag inte kunde hjälpa? Mm. Eller ska jag fokusera på dem som fick hjälp? Mm. Och när man kan göra det valet, att jag kan inte titta på alla som dog runt omkring mig. Jag måste välja att titta på dem som jag klarade av att hjälpa. Mm. Då blir det ju lättare. Mm. Men det är ju klart, tittar vi statistiskt redan vid 98 personer så dör 2. Och det är klart, de 2 barnen, det tar jag en otroligt hårt. Mm. Men ska jag välja att fokusera på de 2? Eller ska jag välja att fokusera på de 98? Mm, just det. Det är någonting man måste lära sig, det jobb jag har. Det är ungefär som en läkare, kan ju inte stå och gråta vid varje patient. Nej. Utan du har ju också en roll att spela i det jobbet jag gör. Ja, men det är sant. Men känner du aldrig dig missmodig eller uppgiven? Oj, oj, oj. Det var en gång en liten flicka från en skola som var med mig i Ukraina som sa, du måste sova gott som gör så mycket gott. Mm. Så sa jag, nej, om du visste hur illa jag sover, för att man tänker på alla de andra som behöver ens hjälp och man känner ju sig alltid otillräcklig. Jag tänker just det, Bosse. Är det inte som ibland då att det är en droppe i havet? Det är som att stå med en spann vid Atlanten och försöka tömma havet, eller? Jo, men så länge varje droppe räddar ett människoliv. Mm. Så kan jag ju inte sluta. För de människorna som jag hjälpte och barnmissionen hjälpte betyder det ju enormt mycket. Mm. Jag tror liksom det är ju det här gamla klassiska, ingen kan hjälpa alla, men nej, alla kan hjälpa någon. Om du ska välja ut ett exempel, nu har du arbetat med detta i 30 år. Mm. Ta ut ett sånt där moment när du bara kände en sån här stor glädje och lycka att kunna hjälpa. Det måste vara ett lilla Ira som var det fallet, flickan med det stora hemagromet i ansiktet, en 8-månaders baby som var döende, som jag fick ta i min famn och hennes föräldrar, köra ilfart till Sverige. All media, sjukhus, alla stod beredda. Det har aldrig räddat en sån illa skadad flicka någon gång. Och så tänkte man, ja men det gick väl fort. Hon bodde hos oss i över 8 år. Oj. Vi kämpade, hon bodde hemma hos vår familj, vi var på sjukhuset, hon var döende, hon kom igen, hon var döende. I om. När hon ringde mig sa, min svenska pappa, nu ska jag gifta mig. Vill du gå med min ukrainska pappa fram till altaret? Åh, vad vackert. Ja. Då är det en sån här moment där man känner, wow, det här har förvandlat en människas liv. Ännu större var det ju när jag kom ett år senare och sa, här är mitt barn. Mm. Och jag fick sitta med ett barn som var lika gammalt som hon var när jag hämtade henne. Som inte hade funnits om inte barnet kunde giva andra del till. Det var stort. Oh, wow. Mm. Ja, vi ska faktiskt få se här nu ett litet klipp ifrån just som beskriver ert arbete som ni gör. Och därmed så beger vi oss ner till Filippinerna. Filippinerna kan vara ett paradis för den som har pengar. Men nöd och död väntar inte för den som lever i ofattbar fattigdom. Och Barnmissionen hjälper hundratusentals varje år. Följ med ut på en resa till några av länderna på vårt verksamhetsfält. Resan börjar i San Isidro där de allra fattigaste lever både av och på en sophög, bokstavligt talat, med sjukdomar och undernäring som följd. Vi tar oss hit och sätter upp en enkel klinik mitt i armodet för att hjälpa och lindra. Det var här på Filippinerna jag för första gången mötte extrem fattigdom. En ung kvinna la ett döende barn i mina armar och sa, Mr. Help me. Tyvärr gick det inte den gången, vi kom för sent. Men idag finns Barnmissionen i över 10 länder på 3 kontinenter med samma budskap. Herre, sänd oss dit ingen annan vill gå. Och när vi kommer dit ska vi hjälpa till ande, själ och kropp.
Även inne i Manila är undernäring ett stort problem bland slumbarnen. Fattiga familjer har ofta inte råd till eller kunskap om hur de ska laga en näringsriktig måltid. Därför driver Barnmissionen ett 120-dagars program där vi tillsammans med familjerna lagar mat åt barnen. Vägen ut ur fattigdom är utbildning och det tar vi fasta på här på Shining Light, en kombinerad förskola och grundskola som ger barn från hopplösa omständigheter en chans att skapa sig en helt ny framtid. What do you want when you grow up? I want to become a doctor. I want to become a chef. I want to become a teacher. De som inte blir akademiker kan skaffa en kvalificerad yrkesutbildning på Barnmissionens Molfrid Center inom en rad olika områden. Efter examen får eleverna i hög grad arbete direkt efter skolan och på så vis slipper även deras barn ur fattigdomens grepp. Vid Barnmissionens huvudkontor på Hills of Grace började redan 2012 ett omfattande projekt att bygga nya hem för utsatta eller övergivna barn. Med Svenska Biltema som huvudfinansiär är detta en av våra största satsningar någonsin. Nu står här 10 hus färdiga med plats för 100 barn. Föräldralösa barn som får en ny familj, en ny mamma och pappa och kan växa upp under trygga omständigheter. Ja, det är fantastiskt att se Bosse, se ert arbete och ni liksom ber inte bara folk komma till er utan ni åker ut, förstår jag. Och ni brukar säga att ni hjälper folk till kroppen och själen, men du säger också ande, kropp och själ. Kan du berätta hur fungerar det? Ja, men först och främst, om inte vi fick koppla på Jesus, då behövs inte vi. Då kan ni ge pengarna till Röda Korset, Rädda Barnen, BRIS, FN och andra. De är superduktiga på att jobba med kroppen och själen. Mm. Men vi tror ju på att Jesus är svaret för denna värld. Mm. Åker ni ut med liksom söndagsskolor eller på något sätt hur? Ja, det finns ju mycket. Först och främst är det väldigt viktigt att man blandar inte ihop biståndsarbetet med det andliga arbetet. Det är ju inte lilla Ulle om du blir frälsk och du får ett par skor här, utan det separerar man. Men vår symbol med Jesus mitt i hjärtat som står med utsträckta armar säger på vem vi tror. Då behöver man inte säga så mycket. Men var en liten kort historia om jag hinner med. Men i den stora tsunamikatastrofen var jag i Sri Lanka. Vi delade ut 200 båtar, 200 cyklar, 200 motorer till fiskare som hade minst allt. Mm. Och man var rätt stolt man hade samlat in när man gick. Men så när jag tog en man i handen så sa han, när media sånt hade gått, vad ska jag med detta till? Mm. Så säger jag, men är du inte fiskar? Jo. Men har du inte mist din båt? Jo. Ja, men då ska du fiska. Men vad ska jag med detta till? Jag har ju inget att fiska för. Mina barn är döda. Min fru är död. Jag har inget hem. Jag är ensam kvar. Att sätta sig ner med den mannen i skuggan bakom båten och säga, det kommer en dag då det inte finns mer tårar. Det kommer en dag då det inte är mer farväl. Det kommer en dag då du inte är med sjukdom. Har du hört talas om Jesus? Oh, wow. Och se hur han från förtvivlan, hoppet tänds i hans ögon. Och jag glömmer aldrig när vi kör därifrån, kommer han springande över en äng, den här fattiga mannen, kastar sig upp på jeepen och slår i fönstret. Och så gråter han och så säger han bara, thank you. Mm. Det viktiga var inte båten, annat det viktiga var evighetshoppet. Ja, okay. Och jag hade aldrig orkat med mitt jobb om inte den dimensionen fanns. Nej. Sen ska vi göra allt andra positivt också. Men vi är en mission som bedriver biståndsarbete. Det är liksom vår uppgift. Tack Bosse för att vi fick ha dig här ikväll. Att det går att sprida glädje mitt i nöden. Och tack för din härliga sång. Nu ser jag himlen, vilken härlig syn. Ja, välkommen härlig tillbaka. Dag. Det blir en härlig dag. Ja. Tack så mycket. Hej då, ha det gott. Det er fint i Norge, Mathilde. Ja, det er kjempefint. Og hvor skal du nå?
Nå ska jag hem till Kongshaug Musikgymnas. Kongshaug Musikgymnas. Ja. Du, vad är det som är så bra med den skolan? Du är ju, du gläder dig och du gruar dig inte det hela att börja på skolan. Jag gläder mig väldigt mycket egentligen. Vad är det som är så bra med Kongshaug Musikgymnas då? Vi är mycket färre elever än vanlig videregående, så vi har ett väldigt gott samhåll mellan alla klasser. Hur många elever är det? Det är 130 elever. Ja, det är ganska många det syns jag då. Men i förhåll till Larvik så är det ju 1000 i Larvik och 130 hos oss. Okej. Okay. Ja. Vad är det mer som är bra då? Det andra som är bra är ju att det är en kristen skola. Mm. Och det gör det ju till ett fint samhåll när man kan dela samma tro som alla andra har på skolan. Ja. Ja. Och får det någon bra bibelundervisning och sånt? Vi har andakt hver eneste dag etter lunsj, og på torsdager så har vi noe som heter torsdagskirke, der vi ja, har vanlig gudstjeneste sammen da. Det er ikke helt vanlig på videregående I Larvik liksom. Det er ikke det. Ja, var det særlig? Oi, oi, oi. Og det regner, og sola skinner. Det ganske trange veier her da, på vei til Kongshaug Musikkgymnas altså. Og hvem skal begynne her på skolen? Jeg. Og det likte du, skjønte jeg? Ja. Det trives her. Ja, det et veldig godt miljø her. Ja. Se her da. Oi. Det så fint. Jeg gikk alle for rundt og gå på en skole I sånne naturomgivelser. Ja. Det litt mye vinduer her, vet du. Velkommen til Kongshaug Musikkgymnas utenfor Bergen. Mathilde, min kjære 17-åring som har flyttet fra mamma, hun har valgt noe veldig bra, synes jeg. Selv om det litt trist at hun ikke sammen med oss hver dag, sånn som hun pleide. For jeg vet at hun har valgt det som var riktig for henne. Og jeg synes det så flott at hun valgte Kongshaug Musikkgymnas, som en nydelig kristen skole med gode verdier, trygghet, fine lærere og masse kreativ talent. Arvid, du veldig fornøyd med at bonusjenta di har valgt det der. Ja, jeg fikk jo helt... jeg ble så begeistret når jeg så konserten. Jeg har sett to konserter som de streamer på YouTube eller noe sånt, og jeg gråt jo første gangen, for jeg ble så begeistret for det musikalske mangfoldet blant unge mennesker. Og alle instrumentene, nei, det berørte meg, altså. Så fantastisk at hun går der. Og hun går jo andre året. Og første klasse, de kom jo dit en dag etter at skolen begynte. Og da fikk jeg en melding om at din datter Johan har også begynt på musikkgymnaset I Bergen. Det stemmer, ja. Det jo fantastisk. Ja. Så jeg sendte melding til Mathilde. Du må hilse på Linnea! Wow. Ja. Synes du det litt kjipt at du har reist? Ja, det jo litt merkelig. Hun jo min eldste datter, og så det første som flytter ut av huset. Eller hun sier ikke at hun flytter, altså det, hun ikke så glad I at vi legger det frem sånn, at hun flytter ut. Men ja, det jo langt til Bergen, og det kommer jo gå lenge mellom gangene hun kommer hjem. Vilket instrument eller vilken det vokal alltså det är vokal som hon har som huvudinstrument men hon får jag har intryck att de får bra med undervisning på ja gitarr och piano och ja Mathilde kom ju hem som sån trummeslager hon kastade sig över trommesättet som vi har hemma och ja det är väldigt kul att hon har börjat spela piano och det är ju helt otroligt det hade vi ju inte det trodde inte hon själv att hon skulle greja så ordentligt helt heller så det är så gøy
Og fellesskapet der, helt fantastisk. Og det kreativiteten som bare blomstrer over. Det ligger masse spennende konserter og musikkvideoer og sånt fra Kongsheim Musikkgymnas ute på YouTube og inne på deres hjemmeside. Jeg har veldig lyst til å inspirere dere som har ungdommer som skal begynne på videregående neste år. Tenke litt på, kanskje det finnes en bra kristen videregående skole. Selv om de må reise litt fra oss, så er det kanskje det som kan forandre livet deres. Både i Sverige og Norge? Yes! Begge landa. Ja, men då har ju vårt enmannaband fått tagit plats här hos oss, Ola Hedén. För det är så, Mikael, att en liten fågel har viskat i mitt öra att ni har gjort något väldigt spännande tillsammans. Ja. Ja, i veckan som gick här så var jag och Ola ute på en liten storbandsturné, eller turné och turné, två kvällar. Ja. I Malmö och i Värnamo. Och det var väldigt härligt. Och Ola, han var kapellmästare för ett storband som bestod av 16 musiker. Så det var ett våldsamt tryck. Och Ola, det här med att spela till storband, är det någonting du gillar? Är det någonting du har gjort mycket i ditt liv? Nej, mycket har jag väl inte gjort direkt, men jag gillar det. Ja. Mm. Och det var ju faktiskt så att vi gjorde ju den här grejen för 10 år sedan. Och jag vet inte, trodde du att det skulle bli en sväng igen? Ja, det är ju så med storband att det är ju många inblandade och många ska ha betalt, så det är ganska svårt att rå runt. Så det var en glad överraskning när du ringde. Ja, härligt. Och vi kan ju berätta att den här konserten som vi spelade in i Malmö kommer att sändas i februari månad här på Kanal 10. Men för att ni ska få en liten föraning så ska ni få höra ett litet klipp på 30 sekunder här, och sen ska jag ställa några frågor till Ola igen. Så kolla in det här. Men nöd och död väntar inte på den som lever i fattigdom. Och barnmissionen hjälper 100 000. Ja, där fick vi ett litet smakprov. Vad tyckte du om det, Mattias? Ja, men vilket gäng! Ja, svängde bra. Härligt. Och man är inte bortskämt, förstå mig rätt nu, med att se så mycket människor tillsammans som spelar efter den här pandemin. Nej, så jättefräscht, vad kul. Ja, verkligen kul. Ola, det var ju många av de gamla läsarsångerna som vi spelade, och du hade arrat en hel del av de sångerna. Funkar läsarsångerna till storbandsjazz? Ja, det funkar ju hur bra som helst. Det gör det? Ja, absolut. Och du har växt upp med en del av de här sångerna, eller alla kanske, mer eller mindre? Ja, nu måste jag tänka efter. Ja, de flesta i alla fall, definitivt, ja. Betyder de någonting för dig, eller är det bara musik för dig? Nej, det betyder jättemycket. Vad kan du berätta? Ja, men det är ju så med kyrkan att vi sjunger vår teologi, så det formar ju en väldigt mycket. Och även som i mitt fall då, så har det ju format mig väldigt musikaliskt att växa upp med psalmer. Det finns ju en enkelhet i psalmer som gör att man kan göra väldigt mycket med dem som arrangör och sådär också. Så det funkade bra att arrangera psalmerna och väckelsesångerna? Ja, det får väl andra avgöra kanske, men jag tycker det. Väldigt roligt. Ja, vad härligt. Mm. Du, det finns ju mycket att säga om detta, och vi kommer komma tillbaka till det på nyåret och ha lite intervjuer omkring den här konserten och de här konserterna. Men jag undrar, kan ni berätta någon sång som ni hade? Ja, vad hade vi för sång, Ola? Vi hade Pärleporten. Härlig. Saliga visshet. Nu säger jag bara de jag har här. Du kan säga något. Ja, sen hade vi Levi Petrus, Löftena kunna i svika med mera. Och vi hade ju även vinnarlåten från 1979, Eurovision Song Contest, Halleluja, den som Israel vann med. Ja, men ni hör ju, tittare. Alltså det här låter ju väldigt lovande, måste jag säga. Ja, det ska bli kul att få sända det här, verkligen. Men nu, Ola, ska du ta plats vid pianot. Yes. För nu är det dags för Martina, våra gäster, Stig, Annika och Leif, och ge oss en sång tillsammans med Ola vid pianot. Varsågoda! Så stor är Jesu kärlek, man finner inga ord. Så obeskrivlig den nådan visar mot oss. Han älskar mig. Vad hade hänt om Jesus inte
vänskap. Vad hade hänt utan hans nåd? Vad hade hänt om Jesus inte offrade sitt liv? Ja, det är sant. Han älskar så stor är Jesus kärlek. Han finner inga ord. Så obeskrivligt en nåd han visar mot mig. Och det är sant, han älskar mig. Han kom från glädjen hos sin fader. Plats i dystra människorader. För att visa sin kärleksmakt han offrade sitt liv. Ja, det är sant, han älskar mig. Så stor är Jesu kärlek. Man finner inga ord. Den nåd han visar mot oss. Åh, det är sant. Åh, det är sant. Åh, det är sant. Han älskar mig. Yes. Då var det dags för Mikaels vinylhörna. Och Martina, det här har jag längtat efter. Ja. Vet du vad det här är? Ja, men det gör jag ju. Du är så ung, du vet väl bara vad CD och Spotify är? Ja, jag är mer van åt det tekniska hållet, men jag minns absolut min morfar när han satte på de här gamla. Och det knastrar sådär mysigt. Oh, ja. Det är en raritet det här. Och nu har vi vinyltävlingen här och vi ska se om våra norska vänner på andra sidan kölen kan svara på 7 stycken musikexempel. Ni får ungefär mellan 10 och 20 sekunder på er. Och ni ska alltså spetsa. Vem är artisten? Och vad heter sången? Är ni beredda på andra sidan? Yes! Härligt, Norge. Då kommer första musikexemplet här. Vem är artisten och vad heter sången? Carol. Ja, vi behöver inte säga något nu utan vi ska ta alla exemplen. Och det där var en liten mjukstart, det förstår ni ju själva. Den var ganska snäll måste jag säga. Den var snäll, ja. Martina. Ja, jag märker på i alla fall de svenska deltagarna här i studion att det där var lätt som en plätt. Okej. Okay. Ja, det var det. Ja. Är ni beredda? Här kommer exempel nummer 2. Vem är det? Ja, där ökar vi svårighetsgraden några snäpp. Ja, ni får 5 sekunder till på er att tänka på den. Ja, men sångerna. Högt på ett berg. Här kommer tredje musikexemplet. Varsågoda. Svindlande framför mig gapar en avgrund. Hela mitt väsen gör uppror och vill säga nej. Frå-
frågan är väckt och nu darrar min själ inför svaret. Att du inte finns till, fast jag trodde på dig. Ja, där fick ni höra lite mer. Mäktig sång det där. Ja, du kände igen den? Absolut. Ni kände igen den. De nickar här i studion, våra svenska vänner. Hoppas ni har koll på detta. Detta är musikhistoria. Ja, okej. Här kommer fjärde musikexemplet. Håll i er. Varsågoda. En liten fattig människa, du föddes av din... Ja, det där gick nog inte att ta fel på. Man har lite rötterna i frikyrkomyllan, så att säga. Ja, det där var vårt fjärde exempel. Tre exempel kvar. Håll i er, här kommer femte exemplet. Fem. Ni fick inte många ord där. Lite wailing bara. Men jag tror mig allt kunna gissa där på wailandet. Du, ja, jag tror det. Jag märkte så fort man hörde den där rösten så var det många av de svenska pennorna som började jobba här. Ja, får se hur det går för er. Det var någon gutter här som sa åh, men jag vet inte. Ja, den rösten den känner man igen om man har hört den en gång. Okej, okay. Då är det vårt... sjätte exempel. Oj! Eller femte? Nej, sjätte. Sjätte är det, ja. Ja. Och här kommer vårt sjätte exempel. Känner ni igen det? Arvid gjorde det! Arvid, han kan sin läxa. Ja, det är en klassiker faktiskt i Sverige i alla fall. Jag tror att... Det är i Norge, tror jag. Ja. Okej, sista exemplet. Här kommer det. Jag tror att någon av er kommer att spetsa detta i alla fall. Varsågod. Ja, ni fick inte mycket där. Det var kort. Det var kort, ja. Kände ni igen det där borta på norska sidan? Kan vara. Det var inte många takter. Alltså, det är ju så gøy att se att disse guttene här som bara... Det gör det ju kjempegøy. Ja. Härligt. Ja. Det var lite svårt, tycker jag, Mikael. Ja, det var kan, men det var både och, va? Ja, både och. Mest båda. Men vi är livrädda för den norska tävlingen sen, eller vad säger du, Martina? Ja, men verkligen. Vi sitter lite på spänn. Ja. Okej. Okay. Vill ni höra svaren nu då? Nej, vi vill gissa. Ja! Okej. Okay. Första då. Vad var första? Okej, vi vet det. En, två, tre. Carola med Främling. Där har vi den. Ett rätt. Men nu blir det med ens lite svårare. Ja. Vad har ni för svar på tvåan då? Vi har Kurt och Roland med Högt på ett berg. Ja, det har vi gjort. Super. Snyggt, den satte inte jag. Nej. Men ändå, Martina, du sa, den skivan kände du igen där bort. Ja, men jag tänker på en annan skiva, men med dem. Jaha. Ja. Jag trodde du hade lyssnat in på den skivan när du var liten. En annan. Ja. Okej. Okay. Då tar vi, vad säger ni om tredje exemplet då? Ska du se din Björn? Nej. Kristina Duvamåla. Duvamåla. Men vet du vilken sång? Nej. Vi har bara en där, ett halvt då kanske, om det är rätt. Ja. Varvid? Från Duvamåla, du måste finnas. Ja, det var det. Ja. Är det sant?
Ja, och ni har ju för sig rätt när ni säger Kristina från Duvemåla, men hon som spelade rollen och som sjunger, vet ni vad hon heter? Helena Sjöholm. Ja. Oh. Ja, Helen Sjöholm. Så att några av er hade ju rätt. Glad vi har en svenska i vårat studio. Är det någon bland teknikerna som håller på att viska där? Nej, det är vår gitarrist. Ja. Ja, men det gläder oss att han har koll på sitt eget lands musikhistoria i alla fall. Ja. Okej, då har vi fjärde exemplet. Vad säger ni om det? Jag har ingenting. Jajamän. Med när du går över floden. Ja, men du, då har vi den också. Jajamän. Bara halva då. Vi har inte Pelle Karlsson. Han hänger där, men vi har när du går över floden här. Där, helt rätt. Och så, vad har vi sen då? Femte exemplet. Där är det helt blankt. Ja, men jag tyckte, känner ni inte igen den här rösten som börjar waila där? Jo. Gutta? Vem är? Det var din Odal med Jag reser till kärlek. Helt rätt. Frank Odals röst. Den går inte att ta miste på, tycker jag i alla fall. Ja, den är one of a kind, den rösten, verkligen. Reser till kärlek med Edin Ådahl. Mycket bra. Då har vi två kvar. Och... ja, jag märkte att ni log och skrattade lite när ni hörde det här exemplet. Vad var sexan för något? Uffe. Ulf Kristiansson. Med vilken sång? Nej, det vet jag inte. Det var bandet. Det är det här med Jerusalem. Det var Jerusalem med låten Noah. Noah, ja. Okay. Det från Jerusalems första skiva i slutet på 70-talet. Noah står och hamrar och spikar på sin ark. Jerusalem och Uffe Kristiansson. Mycket bra. Men den sista, man kan säga att den har lite med den första att göra, om ni nu behövde någon ledtråd på den korta intro ni fick. Får jag bara, jag ska kolla här. Är det någon av svenskarna som nailade den? Ola, vår kapellmästare, det var bara fyra takter där eller någonting, men du satte den, men vi får inte säga någonting. Ola var den enda här som fixade det. Hur gick det för er där borta? Jag skrev Börud-gängen, men... Vi håller oss på denna sidan gränsen. Ja. Om jag säger att det hade med första sången att göra, som var Carolas främling, så kanske ni kan ana något. Det var en som spelade piano för Carola i Ettik kyrka en gång, eller flera gånger. Selvfølgelig. Båda två har varit hemma i vårat hem faktiskt och testat vårat flygel. Den ena är Carola och den andra är Per-Erik Hallin och låten heter Labyrint. Ah, ni har ju facit där borta. Mycket alltså, bra. Per-Erik Hallin med Labyrint som tävlade. Jag tror det var 84, året efter Carola, så tävlade han med den. Fantastisk låt att tävla i Melodifestivalen där han sjunger bland annat en guru här, en guru där, alla med olika mål. Men om det funnits en som döden inte rådde på, då är vägen som jag måste gå för att komma ur min labyrint. Mm. Vilket evangelium. Oj, oj, oj. Ja, men jag tycker, vem av er hade flest rätt? Vi har tre. Vi får klappa på gutta! Nu hoppas vi att ni är lika snälla mot oss i er tävling nu så att vi kan skrapa ihop några poäng också. Nå er det vår tur til å ha litt skoj med dere på andre siden av grensa. Er dere klare? Precis. Ok, det er jo litt sånn, vi snakker jo litt forskjellige ord om, på forskjellige ting. Så jeg tenkte kanskje første spørsmålet mitt da. Da må dere svare på A, B, C eller D etterpå, når jeg har spurt. Hva er ekkoret på norsk? Er det A, tallefjant, B, norsk apekatt, C, ekorn, D, smalpels? Ja, den, vad säger du om den?
Har dere hørt om det før? Hva vi kaller ekkore for noe på norsk? Nej. Nej. Jag vet inte faktiskt. Vet ni det eller? Nej, jag satsar på tallfjant eller vad det var. Smalpäls skrev jag på, eller var det smalpäls? Jag vet inte. Jag tog ekorre C, tror jag det var. Ja. Vad säger ni där borta? Ekorre säger musikerna. Ragnhild, vad är det? Det är ekorre. Yes. Alla, det är ekorn, men det är samma. Ja. Ganska likt. Okej, nummer två. Vad är banan på norsk? Banan. B. Gulebøy. C. Skrellefant. Det banos. Nej, men jag tänker att det måste vara A, eller? Ja. Vad säger ni? Ja. Jag tror vi alla tar det. Okej då, det var banan. Ja. Fast du vet, alltså, Guleböj är ju kanske det äldsta av alla nojskämt vi har haft i Sverige. Så att, ja, man börjar nästan tro att det är det. Faktiskt. Ja. Faktiskt. Vad är champagne på norsk? Mm. Är det champagne? Är det sprattlevann? Är det sprudlevann eller är det rusbrus? Ja, vad bra fråga. Jag tror jag vill säga champagne. Ja. Men det är roligare att gissa på någonting annat så jag säger C. Ja. Vad säger ni? Var det rumbrus nu? Ja, någonting. Ja. Rusbrus. Alltså, brus inte den. Det var som polar i alla fall. Ja. Men vad var C, Ragnhild? C är sprudlevann. Jag säger det för det är roligare, men jag tror det kanske kan vara champagne. Men jag säger C. Ska se vad se vad var musiker där borta, vad säger ni? A. A. Ja, men okej då, så var det champagne. Ah. Ja. Men jag tror faktiskt vi kan ge ett halvt poäng till Martina, för vi ser ju också lite sprudlevann. Men det kan man säga att allt som bobblar lite. Mm. Okej, nummer 4. Vad är korv på norsk? A. Kadavermos. B. Pølse. C. Kjøttsnabb. D. Tarmsling. Ja, det är pølse. Det är pølse, helt klart. Det måste det vara. Goda ni är alltså. Men jag älskar er alternativ, Ragnhild. Fantastiska. Ja, men pølse er riktig. Og det siste er, hva er toalett på norsk? Er det A. brusefotølj? B. vannpotte? C. vannklosett? D. latevannsete? Tjente. Tycker ni det här var klockrent, eller? Alltså, man går ju på do, tycker jag man gör. Ja. Ja. Precis. Men att vannklosett måste det vara. Jag har ingen aning. Ja, alltså det är också ett sånt här gammalt brusefotölj man ju hört i alla år. Alltså. Men det är också ett antagligen bara på göj. För att säga det sånt så här, fotölj är inte något vi har i vårt språk. Okej, de flesta säger se härifrån. Ja. Ja, det är det gamla ordet för do. Eller toalett. Så dere har riktigt. Vem vant? Vem har flest poäng? Jag tror var det någon av våra musiker. Eller har det gått för dig, Mikael? Nej, det gick risigt här. Jag hade fel på två. Jag vet inte, Ola och Bosse och Leif, hur gick det för er? De ser väldigt självsäkra ut. Ja. Inte jag. Så bra. Det var vår pianist och vår solist. Vi får klappe för dere. Ja. Och dere, nu ska vi snart avsluta här. Och jag tänker att fråga dig om dere kan ha det bra från Sverige till oss i Norge. Det vill vi verkligen göra. Det vill vi verkligen. Och innan vi säger tack från vår sida så vill jag säga till alla er svenska tittare, glöm nu inte bort Arvids tävling. Var med och tävla tycker jag, eller hur? Precis. Och ni fick ju e-postadressen innan när han hade tävlingen och jag tror att den kommer upp kanske i eftertexten också, så missa inte det. Ja. Men tusen tack för ikväll. Så roligt att få ha med er och jättekul att hänga ihop med er, Arvid och Ragnhild, även om vi är på varsitt ställe. Och vi tackar våra gäster här på svenska sidan så jättemycket. Det är Ola Hedén, vår kapellmästare, som ni kommer att möta varje gång vi har det här programmet. Och så Bosse Wallenberg, Leif Persson och så Stig och Annika Jirenius. Tusen tack för att ni var här allihopa.
allting gav han, allting jeg vant. Evighetsdagen, herlig og pønt. Himmelen er åpen, engler for Gud bringer til jord. Venner, vi har hatt det så fint sammen med dere. Vi vil veldig gjerne takke herfra i dag også. Om bare en måneds tid så er det nytt program med nytt tema. Den 16. oktober klokken 19.30, da er det snakk om håp. Det er jo Allehelgens søndag den måneden, og vi har lyst til å snakke om håpet i stedet for det som vi kanskje ser fokuset er på i oktober måned. Vi vil løfte opp håpet. Så vil jeg takke gjengen min bak meg her, og kjære Irene som er gjest ved bordet, og alle de som har stått sammen med oss og hjulpet til. Og så gleder vi oss veldig til å se dere neste gang. Takk for oss!